Okay, jeg skal titte på et andet tal. Visa 3 er en delare til 2 gange en upphøjt 3 plus 1, der en er en helt tal og det er positivt. Det vil sige, at vi skal visa 3 delar 2 en 3 plus 1. Då vi ska använda induktionsbevis och försöka visa det. Jag antar att för visar först att för basen gäller det. För n lika med 1 då vi får 2 en 3 plus 1 är lika med, vi sätter in en etta där, 2 gånger 1 upphöjt 3 plus 1 och det blir 3 och 3 delar 3. Det är okej för 1 lika med 1. Nu vi antar ett antag att den gäller för någon positivt tal p, det vill säga när n är lika med p. Och då vår antagande kommer att se ut så här. Istället n, vi skriver p, då betyder att 2p upphöjt 3 plus 1 är delbart med 3. Eller vi antar att 3 delar den. Det här är delbart med 3. Det här är vår antagande. Och sen vi ska visa att det gäller även för visa att den gäller för n lika med p plus 1. Alltså om p faller, då det ska falla också nästföljande alltså. Okej, okay. Då vi sätter istället n p plus 1 i det här sambandet. Och sen försöker förenkla det. N lika med p plus 1 ger 2 gånger p plus 1 upphöjt 3 plus p plus 1. Det här, ni ser att p plus 1 är likadant. Vi kan faktorisera en p plus 1 först för att enkelt kunna utveckla det. Det här blir 2 stycken, 2 gånger p plus 1 i kvadrat. Det blir en 2 kvar och p plus 1 i kvadrat. Och sen plus en etta. Sen vi försöker förenkla det här inre parentesen. Det blir p plus 1 gånger 2 gånger p2 plus 2p plus 1 plus 1. Och den blir p plus 1 gånger 2p2 plus 4p plus 2 plus 1. Då det var någorlunda förenklat och vi försöker förenkla igen till. Det blir p plus 1 gånger 2p2 plus 4p plus
3. Och vi ska visa att det här är delbart med 3. Om vi kan ha en sånt uttryck då vi vet att det här är delbart med 3. Vi behöver p upphöjt 3, därför vi ska gångra in det först. P gånger den, det blir 2 stycken p upphöjt 3. Bra. P gånger den, det blir 4 stycken p upphöjt 2. Okej. Okay. Sen vi har p gånger 3, det blir plus 3 stycken p. Nu har jag gångrat p där inne. Sen vi tar ettan då. Plus 2p2 plus 4p och plus en 3. Och då vi försöker förenkla det en gång till. 2p3. P2-orna, det blir 6 stycken P2. Och sen P-orna då, 3 stycken P och 4 stycken P, det blir 7 stycken P. Och sen vi har en 3. Bra. Men jag ser att det här är delbart med 3 och det är okej. Det här, jag måste försöka kombinera med en p och vi har bara 7p. Och det här 7p kan skrivas som en p plus 6p. Det här vi kan skriva som 2p3 plus p plus 6p2 plus 6p eftersom vi har separerat den för att flytta dit, alltså det blir 7p tillsammans. Och sen vi har plus 3. Och ni ser att det här vi kan skriva som 2p3 plus p. Plus, vi kan faktorisera en 3 här. Alla har 3. Det blir 2p2 plus 2p plus 1. Då vi ser att det här termen är delbart med 3. 3 delar den termen. Och 3 delar den termen. Den är delbart med 3 och den är delbart med 3. Då alltså summan också är delbart med 3. Båda termer delbart med 3. Eftersom det här enligt vår antagande. Och det här är eftersom den har en faktor 3. Båda termerna är delbart med 3. Alltså man kan skriva hela det här som 3 gånger någonting. Och då betyder det att alltså uttrycket är delbart med 3. Och detta medför enligt steg 1 och steg 2. Stegen i induktionsbevisen och induktionsprincipen. Tre är en delare i 2n upphöjt 3 plus n för n större eller lika med 0. För alla det gäller, detta är bevisat. Vilket vi ska bevisa det.